好，谢谢夫妇。They do in the color. They made their own seesaw. Ismail, what are you doing? What are you doing? Bob. Yum. Yummy. Yummy. Why didn't you have it, Myra? One step, Myra. No, leave it. Have it. No, leave it, leave it, leave it, leave it, leave it. Yeah, don't yeah, don't. Jag har en prins Charles hittar jag på namn Desilam och då var obligas. Och då var en plats med bildning och då var det som armé som kom som när jag hittar. Vi är stända ner. Far och gott han borde jobba. Men far och Marina, Nils, hon har sjufin då. Vet ni? Och vad är det med att ta alla sina straight tips? Och vad är det annars? Så är det maskin, vad är det god det är? Och låt det gå. Ta ut det här. Kolla favet. Och då ligger han och saker. Och nu med det här. Åh! Åh! Åh!